Idag, nya äventyr. Nya möjligheter. Nya möjligheter också. Idag ska vi ut i öknen och göra vad då? Jag vet faktiskt inte vad jag gör, så du får ta mig då. Kort sagt, vi ska åka, först ska vi gå en guidad tur upp på sanddynerna och röra oss ner till ett vattendrag där locals fiskar och håller på och kollar lite på det. Sen efter det tror jag att det var käk någonstans och sen så ska vi åka fyrhjuling i några timmar, kolla solnedgången och vandra hem. I dagens plan. Jeppe, du får faktiskt helt ärligt ta och berätta upplevelsen och just upplevt. Herregud vad lock, ja. Hur var upplevelsen? Hur gick det? Det var bra. Det var för jävla dåliga fyrhjulingar. Ja, jag var för fan. Så det var inte helt lätt faktiskt. Nej. Det var mest problem. Ja, men du fick ju sämst också. Ja. Hur kändes det? Det kändes bra i alla fall. Jag maxade tur idag. Ja, det hade bra. Hur kändes det för dig? Jävla dåligt. Hade du för höga förväntningar? Ja, riktig flopp. Men nej. Du som är lite motorkunnig så. Hur var de? Hur funkar de? Nej, riktigt dåliga. Det gick inte att svänga och det hade bara en växel och... Nej, fan, materialspelare. Ja, men riktigt dåligt. Min hemma var ju fan bättre än den här. Ja. Själv då? Brorsan? Vad tycker vi om utsikten då? Så jävla bra. Oj, oj, oj. Det heter va? Om ni följer min Insta, då kommer ni se det. Ja, jag vet inte. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Jag sitter där så här. Här ligger vi gött bak i bussen, va? Så här ser bussen ut som vi åker med nu. Och vi tog bakplatsen. Gött va, gubbe? Vita armar har vi. Man har ju mått sämre, va?
vi ska gå över bron här, Gural. Kan inte du dra lite kort fakta varför den här bron är så jävla speciell? Ja, det här är då bron som slöt samman det japanska samhället med det kinesiska. Vad snackar vi för århundrade? 1590 började de bygga det här, så det är ju 1600-talet ungefär. Oh, nice. Vet vi något mer? Nej. Det var... Jag skulle säga att det finns ju på en sedel. Ja, just det. Det gör det fan. Bron är så pass känd att den är på en sedel här i Vietnam. Så nu får ni se, häng med när vi går över bron. Bland alla turister och vi. En flaska vatten. Och? Du har det på huvudet. Ja. En hatt också. Och en loggbok. Och en vitamin som ska med. Ett armband också. Glömde av allt. Vart är vi på väg? Vad fan? Vart är vi på väg idag, Jinse? Vi är på väg till två grottor, ett grottsystem i Fångna. Så vi ska gå igenom lite grottor, Paradise Cave, Dark Cave. Vad innebär allt detta? Det ena är torr grotta, så det är väl mest gå och titta. Och det andra är en River Cave. Så det gäller det att simma lite, lera till sin lax. GV, vad glömde jag och Jinse att informera om? Att den bästa filmen i världen utspelar sig här. Fan. Vilken är det? Skull Island. Ja, innebär? Att Kong. King Kong har varit här i djungeln och kretsat någonstans på färgen. Oh, my God.
Är det rutskrift på grejerna då? Ja, fan. It was at this moment that he knew he fucked up. Det blir så bra, Finn. Vi säger att vi slänger två. Då säger vi, ge rätt nu för helvete. Du kollade ju på dem. Du kollade sin helvete. Skojar du? Nej, vi skojar inte. Vi såg du, du tar inte med $100. Vi delar ut till varandra, det är lilla råtta. Är det två som ska slängas? Oj, oj, oj. Jag tror vi kör, va? Vi kör. Vi kör. Ett, två slängda. Vi kör. Ett. Ett. Vad fan gör jag? Jag fick en två. Ja, men...